Både du och din fru ska ju ha Blocket och Tradera-förbud. Ja, jo, kanske. Så varje gång jag kommer hit så har det hänt något nytt. Ja, men så är det. Det ena konstiga grejen efter den andra. Ja. Så att... ja, det här är väl det mest konstiga jag haft någon gång, tror jag. Mm. Tjena Patrik! Hallå! Nu är det dags igen. Jajamän. Ja. Hör du, nu ska vi ta och titta på vad det är under det här skynket. Ja. Det ser ut att vara typ en mini. Men det är det ju inte. Det här är ju en lite udda pryl faktiskt. Ja, det skulle jag vara förvånad, menar du? Jag vet inte. Nej. Ja. Men du... vad är detta för någonting? Detta är en släpvagn. Ja. Avsedd för kisttransport. Med andra ord en likvagn. Varför har du köpt en likvagn då? Ja, det undrar jag också. Den är inte vacker, hör du? Den är fruktansvärt ful. För ett år sedan så i vår dagstidning så var det reportage om en kille som åkte runt i en Spitfire, en röd. Och så bakom den så hade han faktiskt en likvagn. Målad också röd. Jag tänkte, vilken kille, tänkte jag. Ja, men sen sökte jag på Tradera. Jag skulle ha en släpvagn. Och då kom den här upp. Och då tänkte jag, den här ska jag ha. Och så blev det. Men bara alltså, grejen att ha en sån här. Ja, den är ju stört skön. Ja, alla borde ha en sån här, tror jag. Ja, jag tycker den har sin charm faktiskt. Den har ju form som en bil. Ja. Som en kombi eller som en... ja, jag vet inte var de har fått inspirationen ifrån. Glasfiber antar jag, va? Ja, det är det. Det är ju också lite trabant över den, måste man säga. Ja. Men var har man tillverkat den här någonstans? Den här är ifrån Norge. Leeds järnindustri tillverkar de här 1973. Det är ett företag som gör andra maskiner. Mm. I alla fall i dagsläge. Men då gjorde de den här liktransporten då. Sen hade man även vagnar som inte var glas, utan de var täckta. Och hade de som släpvagnar. Men vad behövde man en likvagn? Har de inte likbilar till det? Ja, men små orter hade väl kanske inte råd med en likbil. Och då kunde man koppla på den här på vanliga bilen. Ja. Så den här är såld 1973 till Vårgårda begravningsbyrå. De nyttjade den fram till 79 och då tog Hede begravningsbyrå över den här och körde den då i 20 år. Så 98 såg jag var sista skatteugran på den. Sen har den stått i 20 år. Du ska väl inte åka ut och köra lik i den här? Nej. Det här har jag gjort om till en festivalvagn. Mm-hmm. Istället för att ligga tält så kan man väl slagga i sån här vagn, tänkte jag. Ja, den här får man nog lite uppmärksamhet om man glider in på en camping. Det tror jag. Med lite matchande gardiner. Ja, hur var skicket när du hittade den här? Ja, det var väldigt... taket var ju täckt av mossa. Mm. Eftersom man har stått ute i 20 år. Den var ju nedsjunken, enligt de som jag köpte den av. Ja, 2 decimeter stod i hjulen ner i backen. Oj då. Så de hade fått spätta loss den. Den satt ju fast ordentligt. Jag har lagat till exempel i fram. Här var han har förmodligen gått på mycket grusvägar för att här var ju fullt av stenskott så den var ju totalt gropig, mossig där. Mm. Så jag har fått plasta om. Och så ventilation där på framsidan? Eller ja, det är lite ventilation var det. Men alltså Patrik, jag ska bara... ja. Du har ju gjort allt här med. Ja, jag vet. Chassit är ju blästrat och morgnat och så är det försinkat. Ny handske. Nytt hjul, för det var ju totalt sönderrostat. Axeln är ju målad, färdiga med målad, nya däck, limmade bromsar, så det är nytt. Titta hur riktigt det är skattemärke. Ja, det var ju snyggt va? Mm. Baklyserna är inte original, för att det högra var trasigt. Så att det där har jag köpt som eftermarknad. Här var originallyset på vänster, men... ramen var trasig på höger sidan så det satt inte ihop. Och jag hittade nya lysen nere i Tyskland på eBay där så ska se om jag kan få hem original och montera tillbaka dem. Stötfångaren
var väl krom original, men det fanns ju knappt någonting kvar, så den blästrade jag och lackade den svart istället. Och vad har du gjort här inne då? Här håller jag på att göra ordning. Det är inte riktigt färdig, men jag har gjort ordning då så man får lite förvaring. Kan man ha kläder eller något dryck om man vill ha. USB-uttag. Ja, det är såklart. För att kunna ladda telefonerna. Och så ett cigarettändaruttag om man vill ha någon kylbox eller någonting med sig. Allt ska man driva på ett bilbatteri här då, eller? Ja, det kommer sitta ett bilbatteri fram på dragstången. Mm. Men den såg väl lite ut så här på insidan? Nej, det gjorde han inte. Utan det var ju en släde för kistan. Det var väldigt spartanskt inuti. Mm. Men släden ligger kvar under den här. Så jag skulle kunna dra ut den en liten bit och så kan man ha den som bord. Du tänkte vara en säng här inne då? Eller så man ska ha en madrass? Eller? Ja, sen ska det på en madrass här. Så den är en meter bred. Så man får plats två stycken att sova igen. Tanken är väl att man ska kunna använda den då vid festivaler. Sen har jag gjort ordning, eller det finns också original så har du då så kan göra lite mörkläggning också. Men det är inte riktigt färdigt än. Vad ska du ha den till? Nej, jag ska inte ha den. Jag ska göra ordning den då bara som lite roligt projekt. Mm. Och sen ska jag sälja den. Ja, den här ska säljas. Ja. Så ett handtag på insidan, det var ju rätt bra också, kom jag på. När man stänger luckan. Ja. Annars skulle vi göra det jobbigt. Nu har vi även provbäddat den här då, ja. Man ska få se. Då kan det se ut så här. Ja, så där ja. Det är mysigt. Ja, men visst är det va? Vi provar och hoppa in får vi se. Ja. Det är lite lågt här, men man får... Här fixar man. Jag rullar gardinen här. Ja, just det. Det måste ju vara en fantastisk festivalvagn det här. Ja, men alltså, förstår du? Ja. Man kan ju sova två om man gillar varandra, va? Absolut, det kan man göra. Nej, det här var fantastiskt. Ja, du har inte, provat det med madrass innan va? Nej, det här var premiärturen faktiskt. Åka ner till Roskilde, va? Mm. Ja, du är ju coolast på hela campingen. Ja, ja, ja. Ska du komma och provliga sängen här då? Nej. Det har vi gjort redan, ni har gjort det. Ja. Mycket skön. Mycket skön. Ska vi se om vi får plats två då? Ja. Har du stödben? Nej. Du har inte tippat. Va? Ja, men här får ni plats. Åh, vad skönt. Det måste ju vara bättre än tält i alla fall, va? Ja, herregud, ja. Ja, gud, ja. Perfekt. Det här var ju fantastiskt. Skönt. Ja, det är jätteskönt med oss. Ja, verkligen. Hur lång är den egentligen, Patrik? Originalmåttet. Ja. 250 centimeter invändigt. Ja. Nu har jag ju byggt på lådor så att nu skulle jag kunna tänka mig att ja, madrassen är 2 meter så 2,20 någonstans. Mm. Ja. Kan man väl ta sig en festivalöl eller ja. Läsk. Här var det bredde en raggaröl. Och vill man ha någonting udda så är det här definitivt klockrent, ska jag säga. Ja. Den är till salu. Mm. Så får man väl göra sin egen touch på utsidan om man vill göra om den. Mm. Men så här ser den ut nu. Ja, du, tusen tack Patrik för du tar dig tid att visa upp de här knasiga grejerna. Ja. Och så på återseende. Det blir väl lite längre fram för du har någonting här på framsidan som vi ska titta på. Det är ett projekt som kommer ta betydligt längre tid än den här. Ja, det kan jag garantera att det kommer göra. Men du, fram till dess, ja. Vi hörs. Ha det bra. Hej. Hej.